Hallå och välkommen tillbaka till Andreas kök och det här nya året. Jag tänkte att idag skulle jag göra smashed burgers. Det är, ska jag säga, obearbetad köttfärs som man kan klämma ihop väldigt lätt till en väldigt luftig boll. Så sätter man den i en het stekplatta, stekpanna och så pressar man den här lilla köttbollen ner på plattan till en fin köttpatty, en köttbuck. Det blir väldigt fin stekyta och väldigt gott, och det är det som gäller idag i dagens hamburgarsamhälle. Jag tänkte att jag ska göra en egen dressing. Vi gör smashburgers fand och så ska vi även göra hamburgerbrödet. Dressingen och brödet har jag tidigare gjort. Så att jag kommer lägga lite länkar på hur jag har gjort det brödet. Men jag kommer gå igenom lite snabbt i alla fall. Så att vi får en liten sammanhängande film på alltihop. Så ja, vi börjar med att sätta igång med brödet. 2,5 deciliter mjölk. 25 gram smör. Ungefär 25 gram jäst. Det är ett halvt paket jäst. Och sen lite salt. Sen ska det här få knådas ihop i en bakmaskinen där i ungefär 10 minuter, en kvart då. Sen ska det få jäsa en stund. Sen gör vi hamburgerbröd. Jäsning igen. In i ugnen. Och sen är de klara. Så sätter vi igång. Så vi börjar med att smälta smöret i en kastrull. 25 gram. Och när det har smält så tillsätter vi 2,5 deciliter mjölk. Så ska vi värma upp det till ungefär 35-37 grader. När det är klart, smula jästen ner i en bunke och på med mjölken. Låter det få lösa upp sig och så häller vi bara på 5,5 deciliter vetemjöl. Ungefär 330 gram. Och så får det knådas upp till en fin deg. Kör vi! Sådär, i med allt mjöl bara, rakt ner. 5,5 deciliter. Lite salt kan alltid vara gott. Halv tesked på den här degvispen. Man kan ju göra för hand också om man vill. Men jag orkar inte. Så nu kör vi på. Sådär. Tror jag nog att den är ganska så klar, den här degen. Den har gått nu, kan jag säga, en kvart. Räcker med 10 minuter. Det är inte så jättenoga det där heller. Vi tar lite mjöl här på. Puff. Tutan. Om man vill så kan man göra ett så kallat glutentest. Glutentrådstest. Nu är den här ganska kladdig, som den ska vara. Ska man göra ett glutentrådstest ska det vara ganska mycket deg. Ska man försöka få den med sin egen gravitation och tyngd och vikt och försöka tunna ut sig. Ibland får man hjälpa till lite så här och dra ut den med fingrarna, men den ska försöka göra jobbet själv. Och så ser vi hur tunn den blir här. Och man ser ljuset igenom som man ska göra. Så den här blir riktigt bra. Så att nu ska den här få jäsa i bunken i ungefär 40 minuter. Jag tänkte hälla på, dra över lite plast på den där. Jäsning 40 minuter. Sen så ska vi göra 4 till 6 stycken hamburgerbröd. Sen ska du få jäsa igen i 30 minuter innan du åker in i ugnen. 10 minuter, något sånt där. Så det är snart.
Medan stegen jäser så tänkte jag passa på att göra hamburgerdressingen. Och den gör jag på en majonnäsbas. Så det blir en äggula. Sen kör jag lite vitvinsvinäger, ungefär en tesked. Har man inte vitvinsvinäger, då går det jättebra att använda ättiksprit eller kanske äppelcidervinäger. Det går jättebra. Sen tänkte jag köra ungefär en tesked utav dijonsenap och lite salt. Och den här majonnäsen kommer jag göra ganska tjock för att vi ska, när vi gör hamburgerdressingen, ska vi tillsätta ketchup. Och då kommer den här majonnäsen bli ganska rinnig. Så har vi en för rinnig majonnäs från början, då kommer det bara rinna ut från hamburgerbrödet och bara kliva ner. Så vi sätter igång och gör dressingen. Nu blir det här väldigt mycket majonnäs, så att jag får spara en del. Jag häller över en del i en sån här glasskål istället. Det här kommer nog räcka till 4-5 personer i alla fall. Kan det här vara 1,5 deciliter majonnäs. Sen kör vi typ lika mycket ketchup, 50-50. Kanske tycker jag låter jättetokig, men jag tycker det blir bra. Vi behöver nog inte ta någon visp. Nu har vi ihop den här. Jag tycker man ska känna ketchup-smaken i en dressing. Provsmakar. Det här tyckte jag ska ha lite mer salt. Om man vill ha lite hetare så varför inte ta i lite chili, eller så kan man ju ta sån här färdig chilisås, chili ketchup också. Det funkar jättebra, men nu ska barn äta det här också, så då behöver vi inte ha så mycket utav det där. Svartpeppar självklart. Några drag. Och sedan bostongurka, tycker jag. Om man vill också så kan vi hälla i lite grillkrydda i också. Varför inte? 2 matskedar kanske räcker. Då har vi runt det här. Får vi provsmaka igen. Ny sked. Nu vart den bra. Så har varit den. Det finns ju en film i min hamburgerskola också, där jag har receptet på den här hamburgerdressingen också. Smakar nästan som Big Mac-sås. Man kan hälla på lite mer senap i den här. Då kommer man kanske lite mer vitvinsvinäger eller ättika. Då börjar man komma väldigt nära den här Max hamburgerdressing, originaldressingen eller Big Mac-såsen. Nu är den här klar. Nu kan den här få ställas in i kylen, så kommer den tjocka till sig lite extra också. Sen börjar det snart bli dags att ta fram den här hamburgerbrödstegen. Och så ska vi forma lite hamburgerbröd. Nu har degen jäst 40 minuter, så nu ska vi ju baka ut lite bollar. Nu ska vi försöka göra så jämnstora bullar vi kan göra. Så att det bästa är ju att ha en våg. Så jag tänkte lägga mig ungefär på runt 90 gram per bulle. Den här degen den väger ju runt
560 gram eller något sånt där. Det är bara att väga också. Runt 90 gram. 6 delar, 6 bollar som vi plattar ut. Nu får du se hur jag gör. Nu får de här bröderna jäsa i 30 minuter, så nu kan vi sätta på ugnen någonstans mellan 200 till 225 grader beroende på vad du har för ugn. Och när det har jäst 30 minuter, då penslar de lite ägg, skjutsar in dem i ugnen cirka 10 minuter tills de fått en fin mörk färg. Ta ut dem i ugnen, låt dem få svalna, gärna på galler. Sen så drar vi igång och börjar steka köttpuckar. Då har det börjat bli dags snart att börja steka lite kött. Och jag tänkte då använda en sån här grillplatta. Den här är i gjutjärn. Ena sidan den är räfflad och den andra sidan är då plan. Så den här tänkte jag då sätta på min induktionsspis och göra den riktigt varm. Och steka köttet på. Sen för att platta till köttet, eller de här bollarna, så tänkte jag ta ett sånt här. En stekvikt och pressa med. Har man ingen stekvikt så kan man ju använda sin stekspade. Det är inga problem. Eller en annan kastrull eller en stekpanna och trycka dit det. Så att, men det här var jag hemma så det tänkte jag använda. Den här stekgrillplattan är dock första gången jag har inte använt den här tidigare, så vi får se hur det här blir. Om det blir pannkaka utav alltihop. Men det är väl det. Lite om köttet också. Här har jag högrevsfärs. Det är 15% kötthalt i den. Helst så ska man ha 20% eller lite mer. Så den här är egentligen lite för mager. För vi ska nämligen inte steka med något fett i en stekpanna eller någonting, utan vi använder fettet som är i färsen. Så om du gör det här själv, försök att hitta en högrevsfärs med 20%. Köttet som sagt var, salt och peppar, det lägger vi ovanpå och inte bakar in det i köttet. Vi ska försöka ha det så obearbetat som möjligt. Jättehög värme på stekpannan. Jag kommer köra 8 av 9. Riktigt högt. Låt det steka och låt den vara där ordentligt så vi får en ordentlig stekyta. En så kallad maillardyta. Och sedan så kommer du behöva få säkerligen skrapa bort den här köttpucken från stekpannan. Storleksmässigt så tycker jag att man inte ska gå över 120 gram för en köttpuck. Vill du ha 150 gram, då gör du kanske 2 stycken på 80 gram. Jag vill gärna ha 150 gram, men jag tänker göra 2 stycken på 100 gram styck. Men för stora puckar, eller för hög vikt på de här köttpuckarna, det kommer göra så att de blir väldigt stora och platta. Eller så blir de för tjocka och då blir det svårt att få en bra temperatur rakt igenom.
Sådär, då var min double cheese mashed burger klar. Den har varit lite stor. Vad ska man säga? Jättebra stekyta. Fint, lite krispigt nästan. Jag skulle ha rostat på bröderna lite mer bara. Men det här har varit en fantastisk smak. Ursäkta att det låter lite, jag gör pommes frites där också. Men hoppas du gillar det här, hur jag gör en smash burger. Tumme upp om du gillar, tumme ner om du gillar det här. Finns på Instagram, Andreas_kok. Det var nog det jag hade att säga den här gången. Hoppas vi syns snart igen. Tack och hej!